Vi sitter her i venter, vi spiller lite Dota. I hear you, man. Vi sitter her i venter, vi spiller lite Dota. I feel you, man. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på å smeke, men motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og springer rundt og creeper, og motståndet vi slipper. Let's get it on. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på å smeke, men motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og springer rundt og creeper, og motståndet vi slipper. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på å smeke, men motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og springer rundt og creeper, og motståndet vi slipper. Spela lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Happy. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Que toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son. Yeah.
la vida. Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Que toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son, sueños son. ¿Qué es la vida? Visita Harry Benton, spela lite Dota. I hear you, man.